Hej allihopa, hoppas allt är bra. Jobbet, arbetet tillbringar vi väldigt mycket tid på och det är ju naturligtvis inte viktigt bara vad vi sysslar med på jobbet utan också att vi trivs när vi är på arbetet. Att du trivs i din grupp, att din grupp trivs i det stora företaget. Så därför så har vi återigen lanserat en medarbetarundersökning. Det du tycker, vad du tycker vi kan bli bättre på är oerhört viktigt för att vi ska kunna bli ett ännu bättre företag. Utbildningar fångar upp vissa delar som är jätteviktiga för vår fortsatta utveckling. Men för att vi ska kunna bli ett bättre företag så är det också viktigt att vi utvecklar vårt sätt att vara, vårt sätt att bete oss, vårt sätt att leda och så vidare. Och det fångar vi upp i medarbetarundersökningen som du har möjlighet att svara på nu. Svara innan den 1 februari. Ditt svar är betydelsefullt, ditt svar räknas och det kommer att ligga som grund för vår vidare utveckling av vårt personalarbete framåt. Så se till 1. Håll dig frisk. 2. Svara på medarbetarundersökningen så kan du hjälpa mig och alla oss andra till att få ett ännu bättre ställe att gå till varje arbetsdag. Tack så mycket!